Då ska jag visa om jag lägger till kontakter ifrån ett mejl. Jag klickar på mejlet, håller muspekaren över namnet och trycker på lägg till i kontakter. Så är det färdigt. Men i vissa fall så står det som vi gör här på Moa, kontaktuppgifter istället. Då klickar man där. Då öppnas Google Contacts. Och då finns det här en liten gubbe med ett plustecken bredvid som man klickar på. Och då så har man lagt till denna personen också. Nu hade jag redan lagt till Moa, det är därför det är en stjärna här istället. Så vi scrollar ner här och ser att jag har Moa här. Och där har jag Tumma som jag lade till nyss då. Vill man ändra hans namn som, så att det står Thomas Bremgård här ute, så klickar man på pennan och så skriver man då Bremgård och spara. Så lägger man till kontakter ifrån ett mejl.